Weepee! Det är lite regn i luften, ja. Här har vi våra vänner polisen. Hej polisen. Hej polisen. Och det är den 15 september idag. Och här går det undan. Ja, jag har röstat idag. Du har röstat idag, ja. Miljöpartiet då. Och nej. Jag kranfria slagningspartiet. Men sen var det rätt kul killing, för att vi körde fram då, så var det precis det var samma lokal där ni hade varit då, i åttan då. Så att han stannade, så var det en bil framför, så han, fan, det är klart du ska ha en stoltmässig entré, sa han. Så körde han fram direkt utanför liksom. Han skulle vara stoltmässig, så det får du fan öppna dörren åt också. Ett ögonblick så han sprang runt och öppnade dörren då. Och Peter stod liksom och sa, hej hej liksom. Jag tror det var på den sidan. God dag, god dag. Härligt väder vi har. Jaha. Kör det gott. Fan. Var det inte mer? Fan. Jaha. Vänta starten att det går. Är det limonstart sen eller? Ja, tre torkare. Fy fan vad jag älskar den här bilden. Alltså, det är så fan unikt det här privilegiet. Ja. Det här, olika vad. Det står K1 och K2 och K3, det är kontrollen alltså. Va? Mycket enkelt. Hur många? Det är 12 kontroller allt som allt. För att undvika alla missförstånd så är kontroll nummer 7. Där sätts inga färdigheter på grova. Så att det blir... Det är en ändring där. Ska du börja? Ja, jag är först. Det är stämplar och grejer. Folk fick kontrollen här.
en del är bemannade och de flesta är obemannade. Ja, det är fyra som är bemannade. Kör mot Rönninge. Så vi frågar vad fan är Rönninge? Är det? Det är neråt. Vägen bara. Strax innan du kommer fram till stationen gör vägen en 90-sväng. På en parkering till höger tronar en glasåtervinningsklot. Här finns också posten och Konsum som här i Rönninge kallas för andelsföreningen. Det torde vara en av de få konsumföreningar som lämnar återbäring 7% i år. Gustavsberg lämnar över ännu högre, tror jag. Så det... någonstans framför Konsum hittar du kontroll 1. Då var vi då på väg. Stora vida världen. Inga tallriksblock. Va? Inga tallriksblock. Inga tallriksblock, nej. Inga fotoblock. Nej. Men vi mår ungefär likadant. Nej, det gör vi inte. Vi mår bättre. Mycket bättre. Ja, just som jag får förkylt. Hur var det alltså? Vi skulle leta efter en glasstation. Yes, gott. Men det är ju den nya stationen. Det är bara... ...dundra på. Kan det vara den som stod där? Ja, där kör. Där har du andelsföreningen också. Och någonstans här i början. Ja, just det. Där är det. Oj, det var mycket. Det här är en aspar som faller. Vad är eka? Det kommer jag. Trean är björk. Fyran är an. Ja, det är så. Det är så här. Sen är frågan det här. Det här kan vara rönn och det här kan vara asp. Är det där rönn? Ska vi titta upp för säkert? Har du sånt? Ja. Ja, lite. Jag tippar att det där är rönn och det är asp i så fall. Sätt rönn och asp. Ja, vi kan ju svänga runt om. Ja, rönnkålar. Taggar. Taggar, ja. Antisemi. Ja, vi tar. Du har kunnat. Du drog alla de andra. Ja, så precis. Att det skulle väl vara märkt om inte det var rätt heller. Ja, ska ligga. Fortsätt förbi Konsum. Donviksvägen. Det ståtliga hus du ser till höger tillhör Pingstkyrkan. Tag av på Yttringevägen. Var? Ja. Där är kontrollen. Strålande, Sickan. Leta efter vägen. Förmodligen har du tillbringat de senaste 15 årens kvällar i garaget på ditt... Så ditt filmkunnande är kanske inte på topp. Här kommer i alla fall namnen på ett par filmer där du ska ange namnet på den manliga huvudrollsinnehavaren. 1. Moderna tider. Charlie Chaplin. Saturday Night Fever, det är ju Travolta. Vad heter Travolta? Det Travolta. Och gris i knoen. Jökboot, det är... Jack Nicholson. Karlsson. Sheriffen. Ja, det är Gary Cooper. Casablanca. Det här skulle egentligen varit George Raft, men han tackade nej för manuset var inte färdigt i filmen när den började. Skriv det. Vad heter han? Och det var en annan tjej som var påtänkt istället för Ingrid Bergman, men hon bangade också. Ja, just det. Det fanns stavar till tärnan. Humphrey. Bogart. Utan det är det för det var. Ja, inga hår där. Sexan då. Picassos äventyr. Just det, Ekman. Just det, Gigolo. Ja, just det. Just det, Gigolo. Okej. Okay. Very nice. Alldeles efter den skarpa svängen finns kontroll 2. Herrgården som ligger ute på udden heter Yttringegård och uppfördes i slutet på 1800-talet. Gården har väldigt gamla anor och ingen mindre än Gustav Vasa har varit ägare till både Yttringe och Rönningegård. Kör vidare Yttringegårdsväg, Sandbäcksvägen, och några meter in på Sanna Dalsvägen finns kontroll 3. Det är en ganska bra bit. Jaha,
eller? Nej. Paraply. He's a man with a wide touch. A spider's touch. Touch up. Let's you to enter his web of sin. But don't go in. Ja, det är... Vem är artisten? Det är Shirley Bassey. But his lies can't disguise what you feel. Jag kommer in i ryggtalet när hon ska göra snart. Ja, vilken väg. Ja, vilken fin bil har. Än så länge. Ja, där tog de bort Mr. Goldfinger. Det är Ja. Goldfinger. Golden words he will pour in your ear. But his life can't stifle you free. Just det. Sen gonorré. Knows when he kissed her. Vilket år hade filmen premiär. Oj, oj, oj. Det är från det vi kommer tills vidare. Ja. Vad heter författaren till boken? Ian Fleming. Ja, nu ska vi se. Hjälten i filmen. Torbjörn Fälldin. Nej, men det är Goldsman. Hjälten i filmen. Ja, just det. Det får vi fundera på om det är 66 eller tidigare kanske. Var det rätt år? 64. Ja. Okej. Okay. Kör ut på Sandbäcksvägen igen till höger. Kör så småningom under järnvägen. Det är en bra bit. Kontroll 4 hittade sedan vid Salems kyrka. Det är en bra bit. Vi ska alltså vidare här. Vi ska tillbaka förbi där vi startade. Under E4 och sen bort till Salems kyrka. Han sa det. Jag hörde. Och där. Ja, här finns det. Jag har lite grann. Namnge dessa bilar. För rätt svar finns endast märkesnamnet. Ej modellbeteckning. Till exempelvis Saab. Ja. Vad är ettan då? Ettan bara var en Daimler. Här har du den boken. Nu kan vi kolla i och för sig. Den har jag här. Hur gick det? Ja, vi är lite osäkra på 50 kära, men annars... Ja, vi ska skriva 100. Vi skriver 100. Som vi sparkat med mig. Det är inte original i alla fall. Va? Det är ingen original. Nej, nej, nej. Nej. Jaha, då ska vi se. Salens kyrka, denna har äldsta delen från 1100-talet. Om du tycker att du har tid så gå gärna en runda runt kyrkan. Frestas dock i ett badärsjön, för då kommer länsman sätta dig till sjön i fridlyst.
attityden är vattentäckt mot Stockholm. Ja. Det sägs att den är full med kräftor. Kör ut på gamla Södertäljevägen igen och kör mot Tumba under motorvägen. Det är alltså vidare i samma riktning som vi kom. Kontroll 5 finns alldeles före avtalsvägen mot Salemstaden. Det var väldigt fräckt. Ja. Han skulle vara jättefräckt. Ja, men det är rätt flott att ha. Nu förvillar vi dem ordentligt där. Det är det nice. Hej moped. Nej, det är bil. Bil. Vad stod det? Kontroll 5, alldeles före avtagsvägen mot Salemstaden. Ja, där det hänger på trädet. Ja, på vilka ja. Eller har varit verksam ja. I första länder? Ordning Sydafrika. Det är Sydafrika. Det är bra. Ja, okej. Mm. Västtyskland eller Konrad Adenauer, ja. Norge. Kanada. Ja, just det. Han jävla kärring som snackade med Mike Mick Jagger och fan. Harry Macmillan, det är England. England, ja. Han piprökan. Och George Schultz. USA! Guy med det. Är det? Ja. Foreign minister. Ja. Jippie. Ja, det var ju bra. Jag ska inte slå. Jaha. Den är direkt importerad. Ja. Vilken år är den här? 74. Då är den med förgasare. Vad drar den då? Du har inte räknat efter. Ja, jag tror jag gjorde någon räkning på 1,7. Och inte ett öre mer. Ja, men det håller sig under 2 liter. Ja. Jag har ju knappt kört någonting. Och du har en serie. Jag hade en sån ja. Tidigare. Jaha. Vad fick den där? Nej. Just samma färg. Ja. Ja, det är en bruksbil den där. Ja. Jag kör rätt mycket här. Ja, det var bra. Men... Kommer nu i slutet på bilen. Jaha. Kör du den över vintern eller? Nej. Vilken kontroll var det här? Femte. Det är 7 kvar. Ligger Uttrans sjukhus. Det var före världens sanatorium. Luften är alltså väl särskilt hälsosam här ute. Snart passeras Tumba bruk. Jagarägare har förmodligen brist på sedlar, så du kan ju gå in och be att få en bunt sedelpapper till ditt privata sedeltryckeri. Tumba bruk har tillverkat sedelpapper sedan mitten av 1700-talet. Snart kommer du till en skylt som visar mot Stockholm. Sväng ner där och ta sedan omedelbart till höger. På parkeringen för lastbilar finns kontroll 6. Där. Där var den ja. Står det här? Folket tar den första. Han är vilket instrument respektive musiker spelar. Ja. Clarinetti. Tvåan Staffan Scheja. Piano. Fan som läser nu. Ja, det är som läser. John Colton. Jag måste bara ha Colton. Sax. Tenor och Garn. Tog tenor så bra. Nej. Det är Rubenstein. Ja, det är honom. Frömt Galway. Har ni klarat alla frågor hittills? Ja, det är också. Jaha.
Här står vi uppställda. Som du ser till vänster är Tumba kommunalhus. Onekligen ett av områdets vackraste hus. Eller Hamra gård som du ser till vänster när du kommit ut på Ovägen tillhör sedan slutet på 1800-talet Alfa Laval som då hette AB Separator. Gården var då en försöksgård framförallt för mjölkproduktion, men nu sysslar man med allt möjligt som till exempel datorstyrd utfordring och så vidare. Kontorskomplexen till höger är Alfas Romeos. Oh, vilken lycka. Hur är de andra helt precis när det kommer två bilar från det här hållet? Nomarkontrollen. Där ska jag ta det. Åh, oh, vilken fin tuta. Jaha. Tudde ska små paraply. Det här var mycket. Det här är... Den här hade vi tänkt att ha det är en sån kontroll. Axbil är den vi gör ifrån. Tackar. Leif, vågar inte ta ut bilen i det här vädret? Nej, det är inte. Annars skulle jag nog. Jag brukar köra ner regn. Speciellt då, eller? Ja, just det. Nästan bara då. Inte socker, eller? Vi får köra på frosten och medan. Ja. Det blir så himla varmt. På ett paketpost. Ni vet ju att alla som tittar i böcker, de blir diskvalificerade. Nej, jag kan knappt köra. Micke måste ha en bok. Kan inte tala om vad Lionel Hampton ser? Han spelar i Manchester. Ja, det också. Går du fram till pedaler då? Ja, jag tror inte jag får gasen i botten. Fan! Det var extremt. Det är extremt. Det är också någonting. Så där är det du bra på. Ja, det är tveksamt. Ska inte ha låt det här. Ska vi ha frågor också? Vem är bra nu på det här? Du. Ja, det är ju.
en halv poäng i alla fall. Ja, det kan jag. Får jag få till? Ja. En och en halv. Ja, det var inte rätt underlag kände jag. Jag hade lite problem med vädret spelar in också, men har inte kommit upp riktigt ännu. Det är en liten formsnacka. Men ja, satt i slags. Vad tycker du om uppvärmningen du har haft inför det här momentet? Ja, jag har väl jobbat. Och träningsläget du var på igår kväll, var det... Ja, det gav ju väldigt mycket måste jag säga. Fick rensa ut i kroppen och det här, det behöver man alltså. Det kändes skönt. Så motståndet här, dina medtävlare eller motståndare här? Det... Ja, jag var lite orolig här ett tag, men det kan se att det behöver inte vara så orolig. Du blev inte påverkad av domslutet här då? Nej, det blev det inte. Nej. Jag tror inte. Minnesgoda rallydeltagare enigde sig kanske ett förra årets rally gick på denna väg också. Den var så fin att den väl tål att nötas på en gång till. Sväng av på Adler Salvius väg. Det är en väldigt brant uppförsbacke. Alldeles vid slutet ligger Tullinge gård, numera församlingshem. Adler Salvius väg. På parkeringen ligger kontroll 9. Adler Salvius var en riktig storgubbe på 1600-talet. Han ägde då tre stora gårdar i Tullinge och uppförde då Tullinge gård vars ena flygelbyggnad är kvar från den tiden. I den bodde en tid Gustav Fröding. Kristin i din sin, Linda Gray. Ja, just det. Ja. Linda Evans. Linda Evans. Kristin heter hon. Och sen så sista är Birgit. Ja, dessa personer. För- och efternamn. Men det är en Jaguar där uppe. Räkna upp dem helt också. Det är... Ja. Erik Nilsson heter han. Sune Magnusson. Gitta Andersson. Arne Weise var med också, va? Mäget. Jag är växt upp här, jag borde ju inte. Åh, oh, mitt hem! Ja, men fan, vi körde ju över järnvägen där. Vi svängde vänster. Svängde jag av här, vet du? Ja, där åker de. Och då är vi... Ska svänga av. Fan, Tellusvägen, ja visst. Vi är liksom en ruta för tidiga. Vi tar det igenom småvägarna här, eller? Ja, det kan vi göra. Då har vi... Vad heter den då? Fan, det står inte här. Merkurius, kan man stå där? Leif åkte ju rakt fram där. Jag tror det är det som kommer fram och jag. Så svänger jag vänster. Vid parkeringen vid kyrkskolan finns kontroll C. Ja, det är mycket extra. Ja, vad har du för dig? Nej, fast du bara. Du fick min Martellpenna förra gången, men inte kvar den. Nej. Vad sa du? Alla böcker nu då. Du sköna nya värld.
Ja. Det är en engelsman. Jag vet inte, man har ett engelskt namn då. Det är en slutsta station ska vi mot. Är det något namn? Nej, det är säkert. Det är bara 5 sekunder kvar. Stressa er lite här. Det är bara 20 sekunder så får ni skriva. Hur många piller är det? Det är 12 grejer. Och så skriver jag upp det efteråt, sen skriver jag på baksidan av startkort. Och så rättar jag innan ni åker härifrån. Ja. Är ni klara? Ja. Det är så enkelt. Tio sekunder kvar. Men vad är en som hade den högsta frekvensen i alla fall? Det är med risk för att bli tjatig så var ju Mikael Wetterlund förstås i år igen. Man lyckas skrapa ihop 59,5. Jag tackar mina medhjälpare. Jag vet inte hur ni ska göra med första priset, men det är en rykande färsk Jaguar-tröja. Det får väl byta färg och storlek för att passa. En riktigt stor skog i hand. Ja, om det fanns en tre manna. Ja, mycket vänligt. Och sen har vi då Jan Belter. Och andra. Och där kommer en stilig tavla. Hänga på toa eller någonting. Och på delad plats tredje där också kommer Leif och Hasse. Har vi dem där. Då skulle jag vilja säga så här att tack för att du har gjort ett väldigt fint jobb. Vi förstår att du har lagt ner mycket jobb bakom det här. Det vet jag som håller på med lite så här betoner ibland. Och jag tycker att vi applåderar inte bara åt Lasse Mönestedt utan också åt de andra som har varit med och arrangerat och fungerat som funktionärer. Och inte minst applådera åt er själva. Jag tycker det var jättebra att det kom så många fast det var så pass dåligt med det. Visst är det jävla bra.